Ja, retromusik då. Här kommer gå till helvete. Nej. Det är för vanligt dessutom, det går inte. Mm. Om det inte är så att man måste... Börja lite tidigare. Så... Så. Nej, den flyttar redan för mycket. Borde man kunna göra så här. Intressant, intressant, intressant. Inte alls. Nej. Get up on your feet before the night is Originalet! Så hade jag inte innan. Var är nu Maxson? Han sitter här borta. La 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 la. Käften. Så ska man kunna göra också, Maxson. Så här. Jag bryr mig inte. Hade jag? Ja, det hade du. Det hade jag. Nej. Den här är jättesvår alltså. Nej. Det är också ett problem. På. G. Alltså jag vet inte om det här blir bra. Alltså jävlar, får vi mixa den här själv först innan. Fy fan. Det här är ju riktigt illa det här, va? Ja, tack för taskiga jävla... jag hatar sånt. Jag tänkte att du kunde sätta mig i synk. Det är bara sådär helt plötsligt. Nej. Alltså, vad fan är det med mig? Jag vet inte. Det här kommer aldrig bli bra. Aldrig i livet, Maxson. Jo, kanske. Det måste bara två kollektion. Så snäller det blir en sån där. Varför, Max? Ja, men bra, bra. Förstör. Kanske inte ska göra så. Kanske inte ska göra så. Kanske inte ska göra så. Max? Vad? Jag är dum. Var inte så rädd för att göra fel. Idiot. Jag gör ju fel hela tiden. Vad fan är det snackar om? Någon har inte lyckats mixa det här på slutet här. Varför har jag inget ljud? Jag vet varför, för att jag håller på med det där. Ja, men kan du sluta hålla på med GJ när jag håller på här? Det laggar. Oh-oh. Jag vill inte vara här igen. Pappa, gammal stad. Yeah.
Den här sköter jobbet åt mig. Oh, fy fan. Oj.